Denna film kommer att ta med dig på en resa från Skåne till Oxfordshire strax nordost om London i England. Resan går via färjeförbindelsen Esbjerg-Harwich som tyvärr numera är nedlagd. Det var annars ett lysande sätt att ta med sig bilen till England om man skulle jaga. Då har vi landat på engelsk mark här och gått igenom lite incheckning av vapen och sånt. Det gick faktiskt väldigt smidigt. Det som är lite mindre smidigt än vi säger det är att de kör på helt fel sida av vägen. Och jag har faktiskt kört en del vänstertrafik tidigare, men då har jag alltid haft en högerstyrd bil. Så kombinationen vänstertrafik och vänsterstyrd bil känns just nu lite avigt. Men man vänjer sig nog när vi har kört 400 mil som vi planerar att göra på den här trippen. Så. Jag har tagit mig till England i första hand för att jaga råbock i brunsten i månadsskiftet juli-augusti. Och en del av de jakterna som vi gjorde kan du se i min film Hunter 1, Pursuit of the Big Bucks. Där några av de bockarna vi jagade finns med. Jag skulle jaga med Mark och Dave från Bridgestock UK och de har även erbjudit mig att prova på att jaga muntjack, vilket jag inte har varit sen att tacka nej till. Terrängen vi ska jaga i varierar från jordbrukslandskap med framförallt bönodlingar till mer kuperade områden. Men det förekommer också väldigt mycket lövskog och det är framförallt där vi ska koncentrera oss på jakten efter muntjack. Muntjack, eller även som den kallas barking deer, det vill säga skällande hjort, lever idag i Asien från Indien i väst till Japan och Indonesien i öst. Muntjacks är lite intressant och unikt på flera sätt. Bland annat så är det den äldst kända hjorten med en historia som sträcker sig 35 miljoner år tillbaka i tiden. En annan aspekt är också att det är det däggdjur som har det lägst kända kromosomantalet med ner till 6 på en underart. Samtidigt som variationen är stor. På en annan underart är det upp till 46 kromosomer. Muntjacken som finns i England härstammar från Kina och är av underarten Reeves muntjack. De kom till England på 1920-talet och hela stammen i England anses härstamma från rymlingar från Woburn Abbey. Hjorten har trivts väldigt bra och spritt sig till stora delar av de brittiska öarna. Muntjackbockarna får horn som kan bli upp till 11-12 cm långa. Då muntjacken härstammar från tropiska områden så har de ingen säsongsbunden brunst utan kan få ungar året runt. Ett beteende som de har tagit med sig även när de introduceras till våra områden här i Europa. Tills inte för så länge sedan så ansågs muntjacken i England närmast vara ett skadedjur. Men på senare tid så uppskattas den både som ett excellent jaktvilt och för det mycket goda köttet den erbjuder matbordet. Muntjacken fäller hornen varje år och fejar av basten i månadsskiftet juli-augusti. Bocken här på bild får anses som en riktigt stor muntjack och håller troligtvis guld med råge. En annan intressant detalj med muntjacken är att den har förlängda hörntänder som den använder i revirstrider.
call me then today. Excuse me? You just call me then. No, I just Right. close up. So we just follow you? Yeah, just Yep. follow me. We're going right out of here. Yeah. Ja, nu ska vi ut här med Dave och Mark igen på morgonen. Och vår huvudsak vi söker nu det är muntjack. Men vi ska givetvis också locka lite råbock. Hoppas vi får en muntjack nu här i 11:e timmen på den här resan. Ja, det är sannoliken i 11:e timmen. Vi har förvisso haft några chanser på några riktigt stora muntjacks tidigare under resan. Men då de varit i bast och vi inte velat skjuta någon stor muntjack i bast så har de fått gå. Under sommaren är muntjacken verkligen inget lättjagat vilt. Då det är pålövat i skogen och muntjacken är väldigt lågväxt så är det ett uppenbart problem. Jag upplever att muntjacken är ett väldigt varskt vilt samtidigt som den är nyfiken. Det går utmärkt att locka in muntjacken på ungefär samma läte som man lockar när man lockar råbock. Vilket fick till följden av att när vi jagade råbock så fick vi många gånger in muntjack. Men vi kunde ha dem inne på väldigt nära håll, men på grund av den uppväxta terrängen så fick vi aldrig en möjlighet att skjuta den. På det området vi jagar idag är stammen alldeles för stor och det ska skjutas bort ett ganska stort antal muntjacks på kort tid. Därav är alla bockar lovliga oavsett om de har bast och oavsett storlek. Vi har hört att en muntjack kommer närmare oss i terrängen men vi kan inte se den. Medan en annan muntjack håller en betydligt mer avvaktande inställning och står skäller längre in i skogen. Tålamod är ju jägarens största dygd så vi får bara avvakta och se vad som händer.
Man kan kanske tycka att här finns många skottchanser. Men då ska man ha i åtanke att jag och David som filmar, vi står cirka 20 meter ifrån varandra och vi har en helt olika vinklar genom terrängen till djuret. Exciting. Yeah. You walk back and forth Yeah. and try to get So they are all the time. Like, Yeah. And I was going, Yeah. and he was like 10 yards away from me. That's why Lovely big head on him, like, Yeah. you know. Only 5 points, but a cracker. Never mind, he had his muntjac, didn't he? So. Yeah, you got your monkey. Thank Nice you. one. Äntligen har vi fått vår muntjack här. Det var riktigt spännande. Vi har faktiskt 3 stycken muntjack i området inom 50 meter framför oss. De kom när vi lockade på dem. Och vad vi inte såg, det var att vi hade en 5-taggad bock ända uppe på 20 meter härifrån oss när vi hade vår uppmärksamhet på en muntjack här borta. Men det är riktigt spännande, riktigt tätt, och att försöka lirka in en kula här i detta här nätverket av träd och ris och sånt är inte det lättaste. Men vi fick en liten muntjack och jag är riktigt glad för den. Vi har kämpat för den, så nu går vi och hämtar den. Nu sitter jag här äntligen med min muntjack. Kanske inte världens största, men på den marken här väldigt gott om muntjack, så de försöker skjuta undan en hel del för att hålla nere beståndet. Så därför valde vi att skjuta denna trots den är bast. Men vi kan känna här att basten håller på att lossna, så förhoppningsvis kan jag få en trofé med mig hem utan bast, men pillar bort det. Det bedömer den att vara ungefär 2 år. Det kan man se på tänderna här. De är inte brutna. Ofta när de är äldre så blir de brutna. Och han gick ju tillsammans med ett hondjur också. Och hon skällde rätt mycket på slutet och hade nog varskat oss. Men det var en 50 meter mellan de här och han försökte runda oss. Och vi gjorde bara tunna ungefär som kidläte med Nordic Row här. Och han var så nyfiken på att komma och säga vad det var. Till slut så fick jag en bra skottmöjlighet här genom en gata. Och tyvärr har inte kameran samma vinkel, men enormt tätt. Och vi har fått se hur han smyger omkring här. Så, men en riktigt spännande jakt. Och Dave och Mark har gjort ett bra jobb och hjälpt oss att försöka hitta en. Och vi har haft en tidig men intressant morgon. Så nu är det nog dags för lite frukost.